Välkommen tillbaka till min kanal på YouTube med Z faktiskt. Titta vilken konstig värld jag har hittat. Jag var inne på Minecraft forum eller någon av de här sidorna. Kommer inte ihåg vilken det var, men ligger i beskrivningen förresten om ni testar det själva, men den typ en custom map, den jätteplatt värld med liksom det är alltid färdiggenererat här med allt platsen, det blir väl likadant om man går längre bort antar jag. Så det finns lite träd här och var. Jag tyckte det var svamp i trädet där också. Intressant. Men nu måste jag börja sätta igång här för att här i ligger det grejer. Åh, just det. Grejerna försvinner när jag dör. Kom på. Så det är bäst att sätta igång här direkt så jag kan komma igång med livet så att säga. Sen vet jag inte vad som finns här under marken heller. Det återstår att se. Jag hade pickaxe till att börja med också. Då kan jag faktiskt ta det här järnet. Sen får man ta steg för steg här liksom. Oh, jag måste ge svärd. Jag måste mörda slimes nu. Oh, Jesus. Kom då. De här små slimesen gör ju ingenting. Jo, det gjorde de visst det. De här gör ingenting. Så de kan spöa. Men de här tar jättemycket skada. Så det är väl liksom mitt största hot just nu. Sen blir det natt. Och det är ju platt här. Så det finns ju jättemycket för folk att spåna på. Folk säger skitsklätt och zombies. Sen borde jag... Alltså jag kan ju smälta järn direkt egentligen. Mat kommer också bli ett stort bekymmer. Jag har inte sett något vatten heller. Så jag vet inte ifall det finns under jorden kanske. Alltså vilka små vänner jag har här. Vad snälla ni är som hälsar på. Jag ska klafsa er allihopa. Klafs, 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 klafs. Vad skönt att komma igång med järngrejer direkt i en survivalvärld. Men jag vet inte fan, hur ska jag sen... Jag måste hämta mat. När maten börjar tryta liksom... Jag har ju träden. Men det känns som att odla saker vore mycket bättre. Det är väldigt små diamantpluppar här i världen. Kommer jag hitta hem nu? Där. Inte så långt borta. Här har vi en stor diamantplupp. Så är 7 diamanter. Då kan man göra Lucky Islands byxor. Men det ska jag inte göra för jag ska göra en yxa. Så borde man kunna få eventuellt ett äpple av det här trädet. Jag är på våning 4. Jag är alltså typ nästan längst ner. Det betyder att det inte finns någon vatten alls i den här världen. Om det inte är så att en våning ner är vatten. Men det borde vara bedrock här nere efter... Men kan ni... Sluta klaffsa, tack. Upp, bedrock. Okej. Okay. Så inget vatten någonstans. Nu ser jag här att... solen börjar gå ner, så det... Borde vara bra att göra en liten byggnad att vara i. Kanske gå ner... Nej, det finns ingenting att gå ner i och mina i. Nu ska vi se. Då gör vi... Vi gör en hel röstning här så har jag det. Så enkelt var det. Fick jag 2 diamanter över också. Hörru! Ja, det var det jag ropade på. Ska du spör? Ska du spör? Kom då! Vad fan, diamantarmor? Oh Jesus, titta skelettet där. Det här är inte bra. Det här är mitt liv nu. Jag får göra vallgrav runt här. Oh shit. Vad är jag rädd för? Jag har ju diamantrustning. Nu skulle jag kunna bonemila upp lite wheat direkt. Om jag får benmjöl. För då kan jag bara hoa sån här dirt direkt. Och så kan jag bara bonemila upp wheat på det. Ja, men är ni inne i mitt hus nu? Och du är ful. Oj, oj, oj. Oj, nu börjar jag locka till med hela havet stormar här. Nej, men inte inne i huset. Snälla kripun. Nu börjar det bli problem. Ah, så. Oh shit, det är så hög volym. Så, mycket klaffsare.
Så det jag behöver göra nu egentligen, det är att typ göra pelare. Hej zombien, hur kom du in? Finns det lite väg in här? Där! Jaha, så det här är mitt hus just nu då. Här måste jag göra en slabb, kom på. Nu ska jag inte öppna min kista. Så! Jag kunde satt den där, går det? Nej, nu går det inte. Så jag sätter den där. Och så kan de hoppa upp där, så måste det vara. Fan, jag skulle kunna ha slabbs hela vägen här ju. I mitt lilla fort. Åh, skelett! Kan du skjuta igenom slabbsen här? Kan du skjuta här igenom? Nej, du förstår inte att du... Men jag kan slå dig. Men du kan inte skjuta igenom. Du glider, skelettet. Aj, du kunde skjuta igenom där! Titta, nu har jag bone meal. Har jag... Det är ingen jord här, då måste jag gå ut och hämta sen. Sådär ja, vilket bra akutfort det blev. Ska vi göra någon sorts utgång här också kanske? Och sen för att komma in igen, hur ska jag göra då? Då får jag ha en dörr. Jag skulle kunna göra en järndörr. Som inte zombies kan slå sönder. Och så kan jag ha en platta på insidan. Som jag kan öppna med. Och en knapp på utsidan. Då får jag lägga in en sån där. Smälta en sten. Jag kan ha en stenknapp där. Jag skulle i och för sig vilja gå ut och spöa på mer skelett och så. Så, titta, nu kan jag komma in också. Där sitter den som man ser. Hej, hej små vänner, hej. Okej, nu går vi till skeletten innan det blir imorgon. Och det är fullt med creepers överallt, fy fan vilken ångest jag fick. Aj. Och så måste vi ha jorden här också såklart. Aj, det var de skjuter. Man har liksom ingenstans att gömma sig här heller. Så det som är bra med att ha skelett här är att jag får både pilar och bone meal. För då kan jag sitta och snipra nästkommande nätter i mitt lilla torn. Ah, skönt att komma hem. Tar vi fram bone meal en dag och så ska vi göra en hoe. Och ja, dubbelkista. Tada! Tar vi dirt. Gör en liten fin odling här. Nu ska vi se, då sätter vi ut sånt där. För de här håller sig inte länge nu. Vi kan se om det börjar ploppa upp snart. Där. Haha! Nu kommer det besök här igen. Ni kommer alltid att störa när jag håller på med saker. Sluta klafsa! Men det här vet du. Det här är grejhöjta. 8 stycken fick vi. Då kan vi göra 2 brödare. Chansa på att de inte ploppar upp här också. Men det kommer de att göra. Så nu behöver jag egentligen ingenting mer. För det finns ju ingen vatten och ingen lava. Så jag kan inte öppna en portal till Nether. För jag kan inte göra obsidian på något sätt. Det enda man kan göra egentligen. Matpaus. Är att gå runt och undersöka i världen. Jo! Det kanske finns villages. Då sticker jag på lite äventyr i vida världen. Får vi se vart jag hamnar. Ja, om det hade funnits villages så skulle jag sett det vid det här laget. Jag har sprungit i några minuter nu och tittat. Solen börjar gå ner så att jag tror jag måste vända om. Jag ser min borg där borta. Nu borde monster börja ploppa fram snart. Där kommer de. Oh Jesus. Snipern. Och alla pilar helt enkelt. Här är mitt snipertorn. Nu skulle jag kunna sätta slime runt hela skiten. Så ifall jag blir nedskjuten så kan jag landa på slimen.
Okej, jag fick inte mycket ben här. 2. Både snabbare och effektivare. Ja du, vad gör man här nu då? Det är ju bara att snipra skiten nu alla. Nu går vi och hämtar ben. Jag har rättfärdigat för de här benen. Jag ska ha dem. Hopp! Hör du? Jag kan bara göra så här. Så här kan det fortsätta evigheter. Man kan göra fort, man kan spela ihop och bygga olika baser. Typ köra PvP, slåss, raida varann kan man göra. Men som sagt, det finns ingen vatten och det finns inga lava. Man kan inte gå in i nether. Det finns inga villages. Tack för att ni kollat i alla fall. Det är trevligt att ni kommer kolla på den här videon. Hoppas ni gillar den. Imorgon kommer det något helt annat på min kanal, så kika in då.